Hej allesammans och välkomna tillbaka till den skämmigaste videon som jag har gjort på väldigt lång tid. När det var Black Friday, så innan dess sa jag, jag behöver ingenting, jag ska inte handla någonting. Och sen hände det värsta, jag blackade ut. Alltså jag bara, jag vill inte ens tänka på hur mycket pengar som ligger på bordet här framför mig. Men så är det. Jag har köpt en jävla massa saker på Black Friday. Mer eller mindre allting är smink. Jag skiter i att visa resten. Och jag skäms. Ni behöver inte hoppa på mig. Men det blir i alla fall förhoppningsvis ganska mycket roliga videor. En hel del av de här sakerna har jag testat för att, som ni ser nu på, så är det liksom ganska många veckor sedan Black Friday var. Och några paket, jag tittar på dig Beauty Bay, tog skit lång tid att komma. Skit lång tid. Så jag kunde inte hålla mig. Jag har redan spelat in bland annat en testarsmink från Black Friday grejen med saker som jag inte kunde hålla mig för den dagen. Så den videon kommer också här någon gång snart. Och vill ni så gör jag gärna fler av de videorna, för att jag har grejer här till en hel del. Men jag tänker helt enkelt att vi börjar. Jag har försökt lägga upp dem lite här efter vart jag köpt dem någonstans. Vi kan börja på det stället där jag tror att jag köpte mest, och det var för att jag stod i butiken. Jag var alltså inne i fysiska butiker. Och jag var inne på Åhléns. Och för er som inte varit i Göteborg och så är Åhléns City gigantiskt här. Jag var faktiskt på Åhléns City och Lilla Åhléns på, ja men typ vid mitt jobb, vad heter det där? Kungsgatan eller? Heter det så? Väldigt oklart. Lite förbi Kungsportsplatsen liksom. För det första så köpte jag ett läppstift. Det här är L'Oreal's Color Reach Lipsticks. Ni vet att jag älskar dem här. Och min favoritfärg har jag tappat bort eller glömt på en fest och sen skitit jag och hämtat det. Och jag trodde att det var 642. Det var det inte. Men den här var också jättefin. Så den här har jag redan använt faktiskt flera dagar. Älskar. Så den var det första jag köpte. Och Lens hade för övrigt 30% på allt deras smink. Men jag skäms ändå, givetvis, för det här är ju, ja, vänta ni bara. Jag köpte båda Pixies andra sån här glittery eye quads. Ni vet att jag använder Gold Lava-koden fenomenalt mycket. Jag ska ta ut det här för att jag har redan använt dem här. Jag ska bara se här. Jag har redan använt båda de här. Jag vet inte om ni har sett dem så här Instagram-tutorialerna eller sådär. Än har ni det så har ni det. Men det här är i alla fall den mer rosa-röda. Och den heter Rose Bronze. Utmärkt, lika bra som Glittery Eye Quad. Och sedan, eller Gold Lava då. Och det här är Blue Pearl. Också använt då. Oh sweet baby Jesus. Alltså den här. Oh lord, jag använde den här silvriga häromdagen. Och då gick ni helt crazy bananas. Den här vita spricker dock hela tiden, så den liksom går sönder lite, men så jävla fina. De köpte jag, dyra, men alltså jag har använt den som jag har då, som heter Gold Lava, orimligt mycket. Ni vet hur mycket jag har pratat om den. Och jag vet att ni är så många personer som har köpt den. Så jag kunde inte låta bli att köpa de andra två färgerna med. När jag var på Åhléns City då, så var jag på Mac-counten. Och min vän Elina, som också är moderator i Smink och skönhet, min Facebookgrupp, hon jobbar ju på MAC och hon hjälpte mig. För det första så köpte jag en påfyllning på en av mina absoluta favoritfoundations som är slut sedan ett tag tillbaka, och det här är MAC's Pro Longwear Nourishing Waterproof Foundation. Och det här är alltså, för er som inte har sett den då, en vattenfast, väldigt fantastisk foundation, en av mina absoluta favoriter någonsin. Den oxiderar dock, eller torkar ner, säger vad ni vill. Jag tar alltid en nyans ljusare, och det här är NC15 som vi kom överens om, för jag orkade inte bli färgmatchad på Black Friday. Men den har jag i alla fall köpt. Sedan köpte jag någonting också, och jag bestämde mig för att köpa det i en mörk typ kontorfärg för mig. Men det är en foundation, och det här är NC50 Studio Fix Soft Matte Foundation Stick. Jag har hört väldigt bra om den här som en kontor, och om jag gillar den som en kontor, då kanske jag köper den som foundation med. Men så här ser den alltså ut. Relativt nysläpp ifrån MAC. Vi försökte hitta en bra kontorfärg för mig, eller bronzer liksom. Och det blev NC50. Jag har inte testat den ännu, men jag är väldigt taggad. Jag tänkte testa den nu på morgonen, men jag spelade in någonting annat. Så den köpte jag då. Och när jag var hos dem och handlade då, så fick jag en lipppensel också ifrån MAC. Och det här är Soar, tror jag det var. Ja, Soar. Jättefin lipppensel. Den kommer jag, eller penna. Den kommer jag behålla. Den här kan jag slita upp. För den här har jag redan använt en gång. Jag sparar kartonger på saker som jag kanske kommer göra ett första intryck på. Men I love it. Ja,
andra saker som jag har velat testa länge, som jag också har testat i den här Black Friday testarvideon, så att ni har inte sett den än, men den kommer. Det här är Isadoras nya loose setting powder. Den valde jag i 03 Fair, och sedan köpte jag deras camouflage concealer i linne. Så de här köpte jag, som sagt, jag har gjort ett första intryck där, och ett litet wear test faktiskt, så att den kommer på kanalen strax. Sedan köpte jag också min all time favorite, och då menar jag all time. Fattar ni att jag har gjort slut på sån här på ett år, du vet. Tänk hur mycket smink jag har. Det här är Isadoras Matte Fixing Powder Transparent i Sheer Blonde. Älskar den här, jätteglad att jag har en ny. Jag passade bara på när jag ändå var och köpte från Isadora. Just det, den där är inte det, var Sephora ju. Det sista jag köpte på Lin City är också någonting som ni... Ni har nog faktiskt inte sett dem. Men jag, den här använde jag typ dag två jag fick den, för jag spelade in en dyrt versus billigt. Men den har ni inte fått faktiskt på kanalen än, den kommer. Det blev bara så mycket nu inför julen då, jag har varit duktig på att lägga ut content faktiskt. Och sen har jag också använt den i den här då, testa Black Friday smink, men... Tom Ford. Det här är The Ultimate Bronzer ifrån Tom Ford, och det här är i färgen 02 Terra. Och den kommer i en sån här bougie ass liten pouch, och kolla här. Asså, kolla. Ooh, I'm excited. Så här fin är den alltså. Jag har inte tagit bort plasten på den här. Gud, det är en synd att jag har det kvar. Nu du. Nu ni. Åh. Oh, yes. Amazing. Oj, den fastnade på mig själv. Men där är alltså Tom Ford bronsen. Så där får ni höra mina åsikter. Jag tror att ni kan gissa vad jag tycker om den. Den här är ju löjligt dyr. Men jag, som sagt, jag blackade ut under Black Friday. Jag tar inte ansvar för något utav mina handlingar. Jag var på några fler ställen och köpte lite andra grejer. Men sminkmässigt så var jag bara en butik till. Och det var Sephora. Och om jag inte missminner mig så hade de 25%. Det första jag köpte var det här. Det här är Sephora Collections. High Coverage Concealer heter den, och det här är i färgen 26. Jag tror att den här kommer bli ganska bra. En av mina all time favorit concealers också, har inte haft den på ganska länge. Men jag har gått igenom flera innan, det är inte den här färgen jag har haft. Men jag är så jävla trött, jag köper alltid så jävla ljusa concealers. Och vissa dagar vill jag inte highlighta, typ som idag, jag har jättemycket så highlight och popping och blå. Utan ibland vill jag bara, du vet, bara täcka saker. Och den här är så jävla bra, så den köpte jag på nytt. Sedan köpte jag någonting från Tarte faktiskt. Den här har jag då inte testat. Det här är Tarte Cosmetics Tarteist Pro Glow to Go. Och den här, nu ska vi se, jag kanske behöver något typ av verktyg. Här är en sax. Min sysax ligger här tydligen. Nu ska vi se här, jag har inte ens öppnat den här faktiskt. Det här är i alla fall någonting som jag har velat testa väldigt länge från Tarte. Jag tänkte köpa den stora paletten från Tarte då. Men jag tänkte fan, jag stod i kassan sen och såg den här då. Det här är ju så jävla mycket smidigare. Det här är alltså en resegrej. Plast slänger vi. Det här är alltså Gleam, Burst och Chisel. Det är alltså två highlighters och en bronzer. Som jag tror kommer bli väldigt bra på mig. Så den här är jag supertaggad på att testa. Jag har ju inte... Gud vad gott det luktar, eller? Mm, vanilj, älskar det. Jag har inte testat så mycket från Tarte, för att jag har inte alltid tyckt att de är så jävla coolt företag direkt. Men, ser fram emot att testa den faktiskt. Sedan, någonting som jag har testat idag. Det här var ju en typ en julinspo-video som kommer lite av några dagar, kan jag tänka mig. Och jag hade inte tänkt att testa något nytt, men jag kunde inte låta bli. Det här är Huda Beautys The Overachiever Concealer. Och jag valde den här i färgen 041. Och som ni ser har jag den på mig idag då, ganska mycket av den, så att ni får avgöra själva vad ni tycker om det. Det här är i alla fall en concealer med en sån här liten, typ som en metallgrej som man lägger på. Åsikter på den här kan ni ju titta då på den här inspo-videon som kommer inom, ja, innan jul i alla fall. Spännande. Men det köpte jag. Och sist men absolut inte minst, jag köpte faktiskt båda de här paletterna. Men jag var faktiskt lämnat tillbaka en. För att jag bara någon jävla ordning för det fan var. Jag köpte Hourglass julkollektion. Och det här är alltså Ambient Lighting Edit Ghost. Och den här har jag också använt idag och testat i den videon. Så det här är alltså deras julkollektion. Den är silvrig på framsidan och sen är den så här genomskinlig typ. Så här ser den ut. Och jag tror att jag ska nåra den om jag öppnar så här, tror ni. Vi ska se, ni ser den kanske här bakom. Jag ställer mig upp. Det kan jag göra. För att nu når jag det. Det här är ju förra årets julkollektion. Det här är alltså Ambient Lighting Unlocked. Och de är
inte så lika. Jag trodde att de skulle vara mer lika. Nu ska vi se om jag kan få upp båda bara. Jag tyckte att de skulle vara mer lika tills jag tog dem bredvid varandra. De är faktiskt inte det, så nu känner jag mig ännu mer nöjd. Men jag köpte ju också då den här blush-grejen. Men jag tog, alltså, jag kunde inte motivera det. Så jag, men jag behöll den här för att jag älskar min julkollektion från förra året. Jag älskar mina hourglass-produkter. Så jag kände att det fick vara värt det. Måste jag säga, så den köpte jag. Det var det sista jag köpte på Sephora. Resten av det här är sånt som jag beställer på nätet. Och vi kan börja med Beauty Bay hålen. Beauty Bay beställde jag. Alltså allt det här är inte köpt på Black Friday dagen vill jag bara säga, utan det är typ köpt i den veckan, för att alla hade erbjudit den hela veckan då. Och Beauty Bay beställde jag från bland de sista. Och jag hade inte tänkt att beställa från Beauty Bay, men sen blev jag sugen på det sista som jag ska visa i den här haulen. Och då blev det lite annat också. Bland annat köpte jag den här. Det här är från Makeup Revolution. Och jag beställer ju oftast alla mina Makeup Revolution produkter ifrån Revolutions hemsida. Men om jag slängde i någonting för typ 5 till pund, så fick jag gratis frakt istället för att betala 5 pund för frakten. Så det här är liksom bonusgrejen. Det här är Forever Flawless Eyes. Och assa, kolla. Det här är ju mig i en palett, hörni. Ja, den här är så jävla fin. Jag ser jättemycket fram emot lekan här. Och det, med den här, jag ska bara ta ut den här plasten. Ni vet vad jag känner för det. Gud vad skitig den är. Alltså det är typ så här färg i alla pansen. Men i alla fall, jättefin palett. Jag är jätteglad, jag ser fram emot att testa den här, verkligen. Så det var det första jag köpte ifrån Beauty Bay. Sedan så köpte jag faktiskt Beauty Bays egna märke, 2 av deras highlighterpaletter. Varför beställde jag båda? Behöver jag fler highlighterpaletter? Nej. Köpte jag fler highlighterpaletter ändå? Ja. Så, ja, det är det livet jag lever, tydligen. Första då är Smolder. Det här är alltså Living My Best Light, heter paletterna. Och det här är Smolder. Och den ser ut så här. Ganska mörk. Ska vi swatcha någon? Den här är man ju löjlig på. Åh, jävlar. Och så tar vi den lite ljusare. Oh, lord. Jag vet inte ens. Åh, jävlar. Den där, du. Den som en ögonskugga. Den skulle jag haft till det här, hörni. Ja, superfin i alla fall. Kostar typ ingenting nu på ren. Så det är ju det livet då som man tydligen lever. Jag kommer inte göra första intryck. Jag har inte tid att göra så mycket första intryck. Även om ni tycker det är kul. Det här är då alltså Living the Best Light Ethereal Plast. Och det här är alltså då den. Oj, det här kommer ni inte se skit av. Om vi håller den här borta kanske. Det här är i alla fall den ljusa varianten. Ska vi ta två här också då? Oh! Okej, okay. Okej. Okay. Oj, oj, oj. I approve. De där blir ju roliga att testa alltså. De där små paletterna, de får vi absolut testa här. Jag gör väl någon liten Instagram tutorial med dem kanske. Åh, helvete. Kolla när man liksom drar ihop alla på handen. Man, sen köpte jag en gelé glow highlighter, multi-use highlighter. Och det var jättesvårt att se. Oj. Det var jättesvårt att se färgerna. Det här är i alla fall Sunbeam Surprise. Det var liksom så, man kunde inte avgöra så mycket och det var dåligt beskrivet tycker jag. Men jag gillar i alla fall verkligen förpackningen måste jag säga. Så vi ska se här nu. Gud, det här kommer bli universums längsta video. I'm so sorry. Oj. Lipglaset. Okej. Okay. Den ser ganska mörk ut. Oh yes. Kolla. Nej, jag vet inte om ni kommer se. Jag har inte riktigt lärt mig ljuset i den här vinkeln än, sorry. Men wow, vad fin. Okej, okay, den där ser vi ju onekligen fram emot att testa lite mer seriöst. Och ansiktet då? Hur ska jag skruva på den? Jag borde torka av mig för att jag ska ut jobbet sen, så jag kanske inte borde få smink på hela kläderna. Det sista då, det här var anledningen till varför jag ville beställa. För att det finns några tjejer i min smink- och skönhetsgrupp som tjatar om den här paletten. Och jag varje gång tänker att den borde jag ägt. Och nu har de släppt en XL, men den var inte på rean, så jag tänkte att jag börjar med den vanliga. Och det här är alltså Be Perfect Cosmetics Carnival Palette. Och det här är a collection of eyeshadows, shimmers and glows från Stacey Marie. Är alltså det här en collab med, oj, där flög pappers, ni vet vad jag känner för dem. Så det här är alltså en palett, jag kan visa så här kanske. Alltså, är det här inte mig i en palett? Jag gillar verkligen att de här skimmerna är med här. Det är en ganska bulkig palett. Alltså den är ganska stor.
Men verkligen fin. Den här har ju som sagt släppts i en XL-variant då. Tycker jag om den här så kommer jag säkert köpa den också. Men alltså, Sweet Baby Jesus säger jag bara. Så det var anledningen till varför jag faktiskt beställde från Beauty Bay då. Sen så beställde jag faktiskt ifrån Morphe. Och det här är lite, nu kommer ni bli arga på mig för att jag inte kan uttala någons namn. Men det här är Morphes julkollektion. Det här är 39L, den har jag också testat i den här videon då, som kommer på kanalen väldigt väldigt snart. Det här är 39L, Hit the Lights. Och det här är i collab med 4 stycken YouTubers. Och jag kan inte uttala någon utav deras namn. Som sagt, den här har redan testat då. Så den här kan vi också göra så med skräpet. Det här är alltså 39L Artistry Palette. Har ni sett något jävla finare eller? Jag vet att inte alla gillar de här enorma paletterna, men alltså herre jävlar. Den ser alltså ut så här. Jag ska låta den här lilla plasten ligga för ni ska få se vad jag menar då. Det här är alltså en collab med 4 stycken YouTubers. De har liksom fått varsitt hörn så här då. Och anledningen till att jag ville köpa den här direkt är, och nu är ju hon, är hon irländsk. Och gud, jag känner mig så dålig nu på accents. Men hon heter inte, om jag skulle säga det jättesvenska så heter hon Kaylid. Men det är inte så hon säger det. Och jag satt innan och tänkte att jag lyssnade på henne och försökte säga hennes namn. Men alltså, jag får inte till det. Det här är i alla fall hennes del här nere som jag var orimligt taggad på. Den här färgglada delen, alltså så. Det är i alla fall X-Chile, hon säger inte, hon, det uttalas inte heller så. Och sen är det i alla fall Amy Loves Makeup. Och sen är det min favorite där då. Och sen Vic M. Ram. Ja, men ni hör ju. Varför får jag ens svar på den här plattformen? Svinfin i alla fall. Och en liten spoiler. De skuggorna som jag använde då i nästa video var utmärkta. Jag vet att inte alla, kolla baksidan. Fy satan vad fin. Jag vet att inte alla kommer gilla storleken, men alltså jag lever för det. Sen passade jag också på att köpa i jul förpackningen då, deras continuous setting mist. Och det är alltså en sån här setting mist. Och jag är chockad över hur mycket jag gillar den här faktiskt. Men det får ni höra mer om i videon. Men det här är precis deras vanliga setting spray Morphe. Det är bara att den kommer i en limited edition då vid jul så här. Men ja, så är det. Setting spray var ju verkligen det som jag behövde. Ja, för jag behövde så mycket av det här. Det förstår ni väl att jag gjorde. Och då tänker ni, nu måste det väl ändå börja ta slut. Och nej, inte alls faktiskt. Jag beställde inte mindre än 4 paletter ifrån Sample Beauty. Det första är The Immensity Palette. Den har jag använt en dag. Den ser ut så här. Sample Beauty hade 50% på alla deras paletter. Sedan är det The Hydrographic Palette som ni också kanske inte har sett den, men jag har använt den. Sedan är det The Rain Palette som är lite mer neutral. Den har jag inte använt, men alltså kolla på den här jävla drömmen. Helvete, vad fin. Och sedan köpte jag en enorm palett som heter The Equalizer. Och den heter då, nu ska vi se, oj vad mycket skräp det är här, då får Fredrik städa sen hörni. Och den heter då The Equalizer och kolla på den här jävla drömmen. Har ni sett något vackrare? Helt jävla sjukt. Det är i alla fall 15 matta skuggor och 15 matchande skimmer. Och alltså, jag lever mitt bästa jävla liv hörni. Jag gör verkligen det. Jag ångrar ingenting av det här. Den som jag är mest taggad på är faktiskt den här. Och det var den jag testade först också. Åh, gud. Så himla bra. Så jag, om ni inte har hört talas om Sample Beauty i alla fall, så är det ett brittisk indie brand. Men I love it. Så de köpte jag då för att jag har, det var det första jag beställde faktiskt. På hela rean så var det dem. För de körde igång 50% på alla sina paletter typ söndagen innan. Jag bara, fuck it. Sedan beställde jag ifrån Slush. Eller nej. Ifrån September Rose Cosmetics. Så beställde jag deras Slush 2. Och den här är fortfarande inplastad. Vi ska se här. Jag ska bara inte repa paletten tänkte jag. Det är nog en sån här sliv på, men jag har faktiskt inte ens öppnat den här. För det här är en av de paketen som kom nu bara igår. Beauty Bay hämtade ju, nej i förrgår. Igår hämtade du ut Beauty Bay och i förrgår kom den här. Det här är alltså Slush nummer 2 och, har ni sett eller? Jag har ju Slush nummer 1, älskade den paletten. Den här är helt matt. Har ni sett något sjukare i hela era liv? Och här är det faktiskt det sjukaste att jag har faktiskt beställt en åt er också. Vänta, ska jag ta fram den nu, den här lilla sliven. Jag hade tänkt att den här också skulle vara med i den här enorma tävlingen som pågår på min kanal just nu. Men
jag kände liksom att den, alltså, så mycket grejer den. Så jag kommer spara den till en annan tävling snart. Men, alltså, isn't it beautiful? Alltså, den är verkligen så himla fin. Så den borde jag ha sparat sliven på, kom jag på. Och, för den kommer kanske göra ett första intryck på. Och då brukar ni kanske vilja se hela förpackningen på. Är det någonting speciellt som ni vill se på kanalen i den, efter den här videon, så säg det. För jag kan inte, alltså jag kommer göra mycket på min Instagram, såklart, med allting så småningom. Men vill ni se någonting speciellt här på kanalen så säger ni bara till, såklart. Så där har jag den. Sista stället som jag beställde från var Colourpop. Och bland annat så köpte jag deras Pretty Fresh Hyaluronic Creamy Concealer. Colourpops gamla concealer, eller deras vanliga concealer, är en av mina favoritconcealer någonsin. Den är så bra att jag till och med har den i mitt makeupartist kit. Älskar den. Och det här är alltså då deras nya, åh jävlar vad light. Jag tyckte inte att jag beställde den så himla ljus ändå. Det här är i alla fall Fair 21. Och det här är då deras nya concealer. Så den där får vi testa en dag snart. Men anledningen till att jag beställde, och den här har jag inte ens öppnat än, jag tog ut den här nu. Det här är Monochromatic Palette Vault. Och det här är alltså Dream Big och... Det här är antagligen det som jag har varit mest taggad av. Så sliv först. Och sen ser den ut så här. Nu ska vi se här. Och så, nu vet inte jag hur de här åker ut riktigt. Okej. Ser ni eller? Nej! Åk inte ut! Gå inte sönder! Jag ska visa er snyggare. Men det här är alltså ett valt. Jag ska putta ihop den här. Med alla, nej inte alla. Men deras färgglada, alltså regnbågsfärgerna i deras monochromatic-serie. Så jag börjar bara dra ut den här. Det första är alltså Blue Moon. Oh, it's so beautiful! Okej, helvete vad fin. Det här är alltså den blåa. Jag har inte köpt några av de här innan, men jag kunde inte låta bli när det var ett bandal alltså. Jävlar vad fin. Svar ja, ni kommer få tull när ni beställer det från Colourpop. Nästa då är den gröna och det är Just My Luck. Älskar att de kom, jag trodde att det var, eller älskar inte, men jag trodde att de kom i pappkartonger, men det är faktiskt i plast. Det är fördelar och nackdelar givetvis. De känns ju lite mer lyxiga i plast, det är därför jag älskar det. Men ja, det här är alltså den gröna. Miljöaspekten är inte alltid det bästa. Sedan är det den gula och det är Aha Honey. Och den ser alltså ut så här. Nu ska vi se. Gud, jag är rädd. Kolla det glittret i mitten där. Helvete. Vad fin. Åh, gud. De här köpte jag alltså för $49. Allihopa. Och sen då givetvis frakten. Sen är det Orange You Glad. Så skönt. Och det är, åh gud, kolla det glittret då. Sunkist. Helvete. Det känns som att vi borde göra en regnbågsserie utav de här. Sedan är det Main Squeeze som är den röda. Åh herregud. Och sen borde det vara just det, lila. Och det är It's My Pleasure. Och den ser ut så här. Åh, yes. Så, nu kan jag visa er själva. Åh gud, jävlar vad fint de där kommer stå i hyllan. Så här får den alltså ut då som en liten bok. Det skiter vi i. Men alltså. Gud, vilket ögonskuggsår det här ska bli. Löjligt taggad på de här alltså. Jag har inte testat några nya paletter från Colourpop på väldigt, väldigt länge. Så jag är väldigt taggad. Och jag kom också på någonting nu. När vi höll på, jag sa att det här var sista paketet, jag ljög. Jag har väntat med det bästa till sist. Det där kanske typ var det bästa, för det är typ det jag varit taggad mest på. Linda Hallberg Cosmetics har släppt en ny palett. Och det här är en blandning mellan deras Enchanted Secrets och... Enchanted Secrets och Metallic Mysteries, heter de så? Det här är alltså deras nyaste palett, och herregud. Släpptes nu i dagarna då vid Black Friday. Och kolla på förpackningen. Jag har inte så mycket som pillat i de här, jag har inte rört dem, men jag tror att vi ska röra den här gröna nu. Åh herregud, kolla. Åh jävlar vilken duochrom. Jag är
måste ha det med på mina ögon. Jag vill typ ta bort mitt smink nu och bara put this on my freaking eyes. Jag kunde inte ta med den här. För herregud, så jävla fin palett Linda Hallberg med dig. Och du vet, jag äger alla andra paletter från Linda Hallberg. Och de är... kvaliteten är helt fantastisk. Så det här var min helt löjligt. Och då menar jag löjligt stora Black Friday haul. Jag ber om ursäkt. Bli inte arga på mig. Hoppas ni tyckte den här videon var rolig att titta på. Glöm inte bort att ha en fantastisk dag. Nu ska jag tvinga min kar och städa undan efter mig. För att det kan man alltid göra. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att fortsätta prenumerera på min lilla kanal. Tryck på klockan, allting sånt där. Du vet, jag gör så jävla mycket rolig content. Ha en jättebra dag. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!